Det luktar fisk, jag ska fan ta parfym. Hallå. Hallå. Kan vi gå nu? Kan vi gå nu? By the way, jag bytte skorna. Kan vi gå nu? Ja. Så här är det. Killar kan vänta en timme på sin tjej. Men är inte du klar när hon är klar? Nej. Så är inte jag. Joppa. Det är jag ju inte. Joppa. Nej. Han ljuger bara. Det här är min regnoutfit idag. Blur heter den. Då har vi en regnjacka, en extra tröja, en tröja, keps. Var är mina grejer? I bilen kanske. Och sen har vi Nike. Inte de där. De. Och byxor. Har du Nike, byxor, tröja, tröja, jacka, hår. Are we done? Uh-huh. Kan vi gå? Ja. Kolla här. Nå för fan, det kan torka upp efter sig. Nej, jag tycker fan att det är respektlöst. Men nu är det så här att vi ska till Tallship Races i Halmstad. Ja, jag trodde du sa Tår. Tallship. Men jag vet inte fan hur mycket jag kommer filma med ljud, för det blåser otroligt mycket idag. Så i värsta fall så får ni bara sån här skön film hur det ser ut. Men som ni märker, snart blåser det skitmycket. Okej, kanske inte här så mycket. Men det blåser. Ja, ni borde ändå höra hur mycket det blåser. Men vad långt ifrån du är. Ja, jag har ont överallt. Ont överallt. Vi får se hur det blir. Och här hör ni hur mycket det faktiskt blåser. Ja. Så vi går bara bort dit och så får vi se hur det är. Nu är vi en bro. En tunnel. Tunnel. I'm gonna swing from a chandelier. Oj, förlåt. Det här handlar inte om Tallship Races längre. Det här är liksom how far can Evelina go without exploding. Men det finns inget mysigt med att gå överhuvudtaget. Det är kallt, sen blir det varmt. Det är blött, det är folk överallt. Det blåser, man har håret i ansiktet. Nej, det är inte mysigt. Köper du en sån båt eller? Ja visst, när vill du ha en sån båt? Ja, jag ska bara skrapa ihop lite pengar. Några miljoner sådär. Så jag vet inte hur mycket ni hör, men just nu är vi här. Det är stånd på vänster sida och valar på höger sida. Ja. Nej, det är massa skepp. Jag tror inte ni hör mig, men skitsamma. Nu kör vi. Är du sur för ditt hår? Ja, det är jättejobbigt att ha hår i ansiktet hela tiden. Jag förstår det. Ser ut som en liten svans på fram. Har du fått ett snopp? Ja. Ja. Ahoj, matos. Det låter så jävla ful. Jag tror. Skjuta dig, älskling. Du kommer bli uppkörd. Så vi kunde åkt med den istället för gått ända hit. Ja, men jag sa ju det. Men du sa ju det. Jag sa det fan innan. Ja, men nu fick du motion. Åh, om blicken kunde döda. Snyggt.
Nu har vi underbart, fantastiskt väder. Sommarvädret är riktigt Halmstad. Det är superhärligt. Beachvolleyball. Sanden är jätteskön. Av med skorna, join oss i sanden och spela lite beachvolleyball. Det är superhärligt. Jag skulle inte tro det, va? Kom igen nu, gubbar. Räck upp dig. Annars kommer jag rycka upp dig själv. Oj, förlåt, det var håret. Hur tänkte du egentligen? Dansa lite nu, gumman. Det är nästan sexigt. Oj, jag läste äckelkebab. Ja, det kanske är äckelkebab. Den där. Ja, älkebab. Ja, jag såg ju det från sidan. Mm. Så det såg ut som äckelkebab. Alltså? Jag tänkte bara, vad fan? Åh, oh, ge mig bilen. Ge mig bilen. Hon bara springer ifrån mig hela tiden. Ja, det var snyggt. Det går inte bra för ditt lag. Herregud. Ja, varsågod. Nej, jag klagar inte. Det är du som klagar på regnet. Mobilnöden nummer ett. Men det var det började pissregna och blåsa och hela grejen. Men vi såg det mesta, nu ska vi leta upp en concealer. För hon, för henne, för den, för det. Han, hon, den, det. Vem vet. Men vi avslutar vloggen här och så får ni ha en bra dag. Hejdå.